igen. Pekka och jag har letat efter H&M nere här i den här lilla staden. Det blåser säkert jättemycket i hamnen, som man hör kanske inte vad jag säger. Men rakt nedanför i hamnen, och vi har väl varit på en liten, liten putteprick i mitten. Och naturligtvis inte hittar H&M, så vi åker vidare.